Hej allihopa och välkomna till en ny video. Inte vilken video som helst. Det här är den videon som skulle blivit graviditetsuppdatering vecka 40. Men istället så blir det en förlossningsvideo. Eller förhoppningsvis blir det här en hel förlossningsvlogg. Vi är nämligen på förlossningen nu. Jag har precis tagit på mig den här fina skjortan. Här har vi honom. Pappan. Förmodligen. Självfallet är det han som är pappan. Och det här blev... Alltså, vi var inte beredda på att vara här nu, om man säger så. Jag blir igångsatt nu. Och jag var inte beredd på att... Eller ingen av oss var ju beredd på att det skulle bli en igångsättning egentligen. Verkligen. Utan allting gick väldigt fort. Det var du att vi skakade i soffan. Ja, nej, men det gick att vi var i torsdags. Idag är det lördag. I torsdags så var vi hos barnmorskan på så här vanligt barnmorskebesök. Och då berättade jag för henne om att jag har fått sån här... Alltså, jag har grov... klåda på hela kroppen, alltså det verkligen så här kliar, och jag nämnde det lite grann i vecka 39 videon att jag har fått, alltså att jag hade så mycket kli att jag hade kliat sönder min mage, så att jag har börjat blöda för att jag har kliat mig så mycket, och sen dess, det har ju gått över en vecka nu, så har det bara blivit värre och värre och värre och värre. Ja, du kan ju inte sova. Nej, alltså så att jag sover inte på nätterna, så att jag snittar typ, jag men, jag vet inte, 2 timmar per dygn som jag sover. Och det är inte heller jättebra. Nej, så att jag liksom blivit, det är tär på psyket, ni vet ju själva, när man, om man sover 2 timmar per dygn i flera dagar i rad, så blir man, alltså det är man blir typ deprimerad, så är det. Så att jag ringde i alla fall till förlossningen och berättade det här, jag fick komma in hit i torsdags och så tog de prover för på min lever och gallsyra och sånt där. Och, ja, sen så ringde de mig idag klockan 8 på kvällen och sa... Vi vill sätta igång dig, kan du komma 21:30, alltså 1,5 timme efter de hade ringt. Så att från... Ja, så det vart verkligen så här, åh gud, ja, vi har liksom gått hela dagen och varit helt ovetande. Så sen vart det plötsligt från ena stunden till den andra så var det, kom in, nu ska du föda barn. Och nu är vi här och det... Åh, sjukt. Vi har i alla fall fått ett litet rum här. Så att så här ser det ut, det är bara så jättelitet. Jag sitter på en säng här. Vi har dragit för gardiner. På andra sidan den här väggen så kan det bo någon annan. Det bor ingen annan där nu, utan vi är själva här. Men det här är liksom vårt igångsättningsrum som vi ska vara i tills, ja, men tills själva förlossningen drar igång. Mm-hmm. Och jag har blivit undersökt. Jag är 1,5 centimeter öppen, men inte tillräckligt öppen för att sätta in en ballong, sa hon. Så att jag har fått tabletter. Så jag har fått en sån här Angusta-tablett som ska, ja... Det ska väl få hela alltet att dra igång och mogna till helt enkelt. Så att jag har fått första pillret nu, var klockan 23? Mm. Ja, och jag ska få nästa klockan 1 på natten. Och sen så ska jag få det, ja men, varannan timme, ja vet inte, tills vi kommer vidare helt enkelt. Så att, ja, vi ska föda barn nu. Vad sjukt. Ja, och Jesper... Ska jag äntligen bli farsa alltså? Ja, och Jesper fyller år om en timme tänkte jag säga. Vad är klockan? Ja, om typ en timme. Ja. Vi får se om det blir en födelsedagsbebis eller om det tar längre tid. Hon sa att det här kunde ta allting från några timmar till typ 3 dygn. Så att vi får se hur länge vi blir här. Jag tror den 28 som jag har trott hela tiden. Ja. Så inte den dagen som kommer nu, utan dagen efter. Ja, jag tror det. På måndag, och det är lördag kväll, natt, nu. Ja. Men ja, nu ska vi visa till det här och ja, föda barn. Ja. Titta på myset som vi har gjort i vårt lilla rum. Vi har nämligen med oss vår sån här Galaxy-lampa, så att vi har stängt ifrån här för oss. Och så har jag på lampan. Jesper, du sitter där, men du kommer få en säng alldeles snart. Och vi har också det här värmeljuset som vi visade när vi packade BB-väskan som står där. Alltså, det är så här fake-ljus. Man måste göra det till sitt alltså. Ja, nu ska vi bara ha mys. Och så har vi datorn här och ska kolla på Euphoria på HBO. Du har snacks eller? Nej, inte just nu. Inte så sugen. Nej, faktiskt. Vatten funkar bra än så länge. Ja. Hallå allihopa! Klockan är 11:30 på dagen. Det är dagen efter. Och det går bra för oss. Ja. Jag fick ju mitt första sån här igångsättningspiller klockan 23. Sen fick jag 1 klockan 1, 1 klockan 3 och 1 klockan 5. Och vid det klockan 5 då började jag känna värkar. Och sen efter det har jag fått 7. Och sen en till. Och jag ska få min, vad blir det, 6:e, 7:e? Ja, precis. 7:e. Men nu är vi ute och bara går och försöker liksom gå upp mognaden av livmodertappen. Och det är jättefint väder som ni ser. Så att vi har fått till oss av barnmorskan som tar hand om oss nu på dagen att vi ska gå några varv här utomhus. Och jag får stanna några gånger och ta några verkar, men det känns bra. Det är ju inte så här jätteont, utan jag har typ konstant ont i ryggen sen några timmar tillbaks. Men sen när en verk kommer, då gör det liksom ännu mer ont. Ja. Då vill vi stå still. Oj.
Men ja, vi får igång och du fyller år idag. Ja, visst. Grattis på födelsedagen. Nej, men tackar. Klockan är nu 14.35 och mitt vatten gick precis. Och det var, jag gick på toaletten och kissade och så här, inget mer med det. Och sen när jag ställde mig upp och hade precis tagit på mig byxorna så bara kände jag så här, jag bara... alltså det rann mycket. Så det kom på golvet igenom byxorna, igenom trosorna, genom bindan och allting. Och jag sa till Jesper, jag bara, alltså babe, jag vet inte om jag kissade på mig lite eller om det är vattnet. Men det var vattnet. Ja, det. Så att nu har jag fått på mig en jättebinda och jag känner hur det liksom bara rinner. Jag sitter här på typ en, ja, en sån här liten som ska... Du har en binda och du sitter på en binda. Ja. Ja, men nu kommer de som vi ska dela, de som bor på den sidan, så jag vågar inte vlogga. Vi hörs igen. Så, nu ligger vi här med CTG:n på, för att det ska man tydligen göra efter att vattnet har gått. Och vi är glada och barnmorskan är glada att det gick av sig själv. Alltså vi inte behövde ta hål på hinderna. Så det var nice. Så nu ligger jag där. Och den gröna är mina värkar. Just nu har jag ingen värk. Och den röda är bebispuls. Så hon har jättebra puls. Och just nu har jag inte direkt ont eller så. Så att nu ska vi bara liksom smsa familjen och säga vart vi ligger i fas. Hur mår du, Jesper? Jag mår bra. Spännande. Ja. Ja. Jag sitter bara här och tokler. Ja, han gör verkligen det. Han sitter så här och bara... Och nej, jag skrattar nu bara. Hallå! Här sitter jag nu hemma i sängen plötsligt och inte på förlossningen. Jag är inte gravid längre. Nu när jag sitter här så är det 4 veckor sedan igår som jag födde lilla M. Och ni som följer mig på Instagram vet att lilla M står för Melissa. Så vi har fått en liten dotter som heter Melissa. Och jag ska hoppa in här nu och berätta om min förlossning i en förlossningsberättelse istället. För nämligen så att efter att vattnet gick där så tog det inte lång tid innan jag började må riktigt, riktigt dåligt. Och den här förlossningen blev faktiskt inte alls så där härlig som jag hade hoppats och önskat att den blev. Utan den var faktiskt tvärtom väldigt traumatisk och något som jag tror att jag... Men jag kommer behöva bearbeta lite grann och vi filmade tyvärr inte mer efter att vattnet hade gått för att, alltså helt ärligt, det hade varit fruktansvärt om Jesper hade tagit upp och filmat med kameran istället för att liksom sitta nära mig och vara stöd, för det var precis det jag behövde bara stöd och absolut ingen kamera. Men jag ska berätta för er hur förlossningen fortlöpte och hur allting gick här och nu. Och jag har även min journal här framför mig på papper så att jag blir lite påmind och kommer ihåg exakt hur allting gick till. Så att jag fick då mitt 7:e angustapiller så skulle sätta igång förlossningen och kort därefter så gick mitt vatten. Och vi var så glada att vattnet gick av sig själv. För vi hade ju fått, liksom, vi hade gjort en liten plan över hur vi, ja men typ så här kommer nog igångsättningen gå till och förmodligen så skulle vi då behöva ta hål på hinnerna. Så att vi var ju överlyckliga när mitt vatten gick av sig själv. Så att jag behövde inte göra någonting mer än att ta de här angustapillerna. Utan sen kom förlossningen igång av sig själv. Och oj, den kom igång ordentligt. När mitt vatten gick, då kom mina naturliga värkar igång. Samtidigt som jag fick värkar från, ja men... från igångsättningspillret. Så det som de på förlossningen kallade det var att de sa att jag fick stormvärkar. I vanliga fall så ska man ju tydligen få en värk. Och sen är det paus, och sen en värk, och så är det paus, och så värk, och så är det paus. Men för mig då, som fick de här så kallade stormvärkarna, så blev det ingen paus emellan. Utan jag fick värk på värk på värk på värk. Och alltså det där, det var ingenting jag kunde hantera. Och jag, ni vet ju att jag har pratat mycket om det här. Liksom, att jag ska andas, jag ska bara acceptera smärtan. Det här var ingenting som gick att andas igenom. Det här var... Alltså det var det värsta jag har varit med om. Det var helt fruktansvärt. Men jag ska läsa här lite från min journal. Återberätta. 14.45 så går mitt fostervatten och då kopplar de upp mig på CTG och så har skrivit tilltagande sammandragningar. Klockan 15.30, alltså 45 minuter senare, då skriver de att jag är mycket smärtpåverkad och ledsen, flyttas till födelserum för stöd och smärtlindring. För här var det så att när jag låg fortfarande inne i det här lilla rummet som ni fick se och det låg en annan kvinna med sin man andra sidan väggen. Jag tyckte så synd om henne för att när jag låg där inne, det var från att vi låg och skrattade i sängen till att jag fick så ont att tårarna bara sprutade. Alltså jag kunde inte hantera det. Det var så intensivt från ena sekunden till andra så att jag var inte alls beredd. Jag hade kanske en bild av att det liksom skulle vara först att jag kände av lite molande värk sådär och sen så skulle det bli lite starkare värkar och starkare värkar. Men det här var liksom från typ nästan inget alls till att bara boom, nu fick jag
allt. Så att de flyttade över mig till ett förlossningsrum ganska så omgående där, trots att jag bara var fortfarande 1,5 centimeter öppen. Klockan 16.15, alltså 45 minuter efter jag redan haft så här ont, då skickar de nya provtagningar på mig. Så då måste de ta blodprov på mig för att jag ska kunna få epiduralen i ryggen. Jag sa inte varför jag blev igångsatt egentligen, jag sa bara att jag hade det här kliet och att jag tog blodprov. Det visade sig i alla fall att jag hade hepatos, och hepatos får ni jättegärna bara dra en googling på om ni är intresserade av vad det är, men jag har själv inte läst på så mycket. Det är i alla fall att man får för mycket gallsyra i blodet, och det är tydligen inte särskilt bra för bebis, och det är inte bra för mamman heller, för mamman får symptom som att det kliar så här jättemycket på kroppen, så som jag fick. Och det är liksom inte bara vanligt så här lite det kliar, utan det kliar något brutalt. Och tydligen är det bara cirka 2% av alla gravida som får det här, så det är väldigt ovanligt, men det händer vissa, och tyvärr så händer det mig. Men jag tänker ändå så här, det kom väldigt sent i graviditeten för mig, och det är jag tacksam för vissa får det mycket tidigare, och kan bara tänka mig det lidandet att ha det under flera veckor. Jag hade det bara alltså under 2 veckor typ, som det var liksom jobbigt. Sen så var ju bebis ute, och så fort bebis var ute så slutade det. Men i alla fall, för att jag skulle få min epidural så var de tvungna att ta det här blodprovet igen. Jag vet inte riktigt varför, men narkosläkaren ville inte sätta ryggmärgsbedövning på mig innan han hade fått mitt blodprov. Och jag har helt ärligt inte något minne av att vi tog det här blodprovet. Jag kan inte komma ihåg vart det var, men jag antar att det var i sängen inne i förlossningsrummet. Men jag kan inte minnas det här, för att jag var så borta, så jag hade så ont att jag kunde typ inte ta in vad som hände runt om mig, vilka personer som var i rummet. Det enda jag kände var smärta, smärta, smärta. Jag minns att en av de här kvinnorna som var där inne med mig, hon sa: Ellen, ska vi prova att bada badkar? Och jag var så här: jag provar vad som helst. Jag vill ju bara ha någon smärtlindring överhuvudtaget. Och jag kunde inte få epiduralen än, trots att jag verkligen behövde den. Så att jag fick då gå in till badkaret. Och så hade jag lustgasen som smärtlindring. Och jag tycker typ inte den hjälpte alls. Det var i badkaret. Det här är nog den värsta stunden i hela mitt liv. Klockan 16.43 så skriver de: mycket smärtpåverkad. Andas lustgas med viss effekt. Önskar epidural. Sitter i badet i väntan på provsvar på EDA. Sen så skriver de: tappar kontakt. För att jag tappade kontakten med alla människor i det här rummet. Jag minns att Jesper satt precis vid mitt ansikte. Jag låg i badet så. Jesper hade sitt ansikte precis vid sidan av mig. Och han var så fin, och han peppade mig och försökte. Alltså han gjorde allt vad han kunde för att hjälpa mig så gott han kunde, helt enkelt. Men när jag låg här i badet, då kände jag inte igen mig själv alls. Utan jag grät på ett sätt som jag inte visste att jag kunde gråta. Alltså det var liksom inte hulkgråt, utan det var liksom... det var någonting som var värre. Inte att jag skrek så här, aj, utan det var mer, jag hade panik. Alltså jag hade fullständig panik. Och det kändes också jobbigt för mig, för att jag hade ju liksom, efter vi hade gjort profylaxkursen och vi hade läst den här Föda utan rädsla, och jag hade liksom bestämt mig, jag hade en bild av att jag skulle hantera de här verkarna på ett visst sätt, där jag skulle andas mig igenom dem, och jag skulle göra andas tyst, och jag skulle inte gråta, jag skulle inte skrika, utan man skulle liksom vara lugn och fin. Och jag var inte något av det, utan min kropp fick panik. Och de här stormverkarna började ju vid 15.30. När klockan är 17.40, då får jag gå upp ur badet och jag får lägga mig i förlossningssängen igen. Och jag märker ingenting här heller, men då kommer i alla fall narkosläkaren in och han sätter den här ryggbedövningen på mig. Och under tiden som de gör det här, de får i princip hålla i mig, för jag har sån smärta att jag har svårt att ligga still. Men samtidigt jag bara, jag måste ligga still så att han inte sticker fel i min ryggrad. Men han sticker mig samtidigt som jag verkligen gråter och gråter och gråter, och Jesper sitter panna mot panna med mig och bara försöker få mig att liksom lugn, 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 samtidigt som de här barnmorskorna runt omkring, de var helt fantastiska, också försökte liksom få mig att slappna av i den där stunden där jag verkligen inte kunde slappna av. Nu har jag ändå legat i 2 timmar och haft så här fruktansvärt ont, och min kropp har bokstavligen panik, och det har även påverkat lilla Emmy i magen, så att hennes hjärtljud har tydligen påverkats och börjat gått ner. Och det här är ingenting som jag hör att de säger det högt i rummet, men jag är ju så borta i mitt eget, så att jag hör inte det här. Men när jag fått i Eden, då säger de: Ellen, nu måste vi stoppa dina verkar för att bebis måste få återhämta sig, för det är för mycket för henne. Så då fyller de på med någonting som då ska stoppa mina verkar. Och när jag får den här så säger de: nu kommer ditt hjärta slå jättehårt. Och det gjorde verkligen, jag fick sån hjärtklappning av det här. Men det gick över ganska snabbt. Jag fick en verkpaus på 10 minuter. Och de här 10 minuterna, jag ska säga, det var väldigt skönt. För då kom jag typ tillbaks. Eller jag kom typ tillbaks. Jag mådde dåligt psykiskt, men jag var lugnare fysiskt, och epiduralen började verka också. Så att jag kände fortfarande av att jag hade en verk när en verk kom. Men inte att det gjorde så här fruktansvärt ont, utan mer bara, jag kände liksom, nu drar magen ihop sig. Jag kan nu
dricka lite saft, jag kan äta en macka, jag kan prata och liksom säga hej till alla som är där i rummet med mig. Och bebis hjärtljud återhämtar sig också när den här verkpausen är, så det är jätteskönt. Så 18.00, alltså 20 minuter efter jag fått min epidural, sätter de på bebis huvud en liten sån här, det står i min journal, sätter skalp, men då satte de ju sådana här små elektroder typ på bebis huvud in i min fiffi, så att man säkert kunde se att hennes hjärtljud var okej eftersom att de redan hade varit påverkade under förlossningen. Och i samband med det här så tappar de mig på urin också, för att då har inte jag kissat på, jag vet inte hur många timmar, men jag har inte kissat på väldigt länge. Och det här är alltså innan jag har fått min epidural, så att jag vet faktiskt inte riktigt varför min kropp inte ville kissa, men den ville inte och de fick tappa mig på urin. Vid 19.30 i alla fall så har de skrivit då att ja, öppen 3 cm, att jag har fått god effekt av epiduralen. Och de fyllde på med epiduralen en gång i timmen, så att jag säkert hela tiden hade liksom ett flow av smärtlindring i kroppen, att inte, så att jag inte skulle få sådär ont. Sen har de skrivit, patienten har kommit ner i varv och önskar att vila. Vi beslutade i samråd med paret om att vila ett par timmar. För här kände jag så här, vet du, nu måste jag ha en paus. Jag måste bara återhämta mig, men både mentalt och fysiskt. För vid den här tiden har ju inte jag sovit på över 2 dygn. Eftersom att natten innan var det ju igångsättning hela natten. Då sov jag inte. Och natten innan det, då hade jag ju inte knappt heller sovit på grund av hepatosen och allt kli då jag hade i kroppen. Så att jag var helt slut här. Så att vi vilar. Vi sätter på film och bara, ja men jag ligger bara i sängen och försöker typ återhämta mig. 4 timmar senare, klockan 12 på natten, då urintappar de mig igen, för jag kan fortfarande inte kissa, så att de tappar mig på urin. Och då plötsligt så är jag öppen 9 cm. Så att då har jag alltså under de här drygt 4 timmarna öppnat mig från 3 cm till 9 cm. Det är toppen. De har dock skrivit så här: råder patienten att försöka vila en stund. Patienten känner sig orolig och i samband med detta har hon blivit lätt illamående. Hon får en kall handduk i pannan. När hon då sa att jag var 9 cm öppen, och då vet ju jag, när man är 10 cm, då brukar man ju få börja krysta. Så att nu börjar det verkligen närma sig att bebis ska komma ut. Men jag kände snarare så här: nej, jag vill inte att bebis ska komma ut. Ni får tolka mig rätt, jag ville självklart att bebisen skulle komma ut, jag ville bara att allting skulle vara över. Men jag kände mig rädd, för att den här smärtan som jag hade upplevt med de här stormvärkarna innan, det skrämde mig, för jag tänkte, nu kommer jag få lika ont och ondare kanske nu när jag ska krysta ut bebisen, och jag klarar inte det, jag vill inte. Så att jag var så rädd att jag låg och skakade, alltså jag hackade tänder, jag frös inte, men min kropp, jag låg och skakade. Det var antagligen bara för att jag var i, alltså min kropp var i chock, jag mådde så fruktansvärt dåligt. Men vi ligger och vilar lite till, eller ja, ganska länge till ligger jag och vilar, och jag tittar på film och jag tuggar tuggummi helt frenetiskt, för att jag vet inte, för mig är det lite ångestdämpande att tugga tuggummi, och det ska vara rätt smak. De här tuggummina, alltså jag har de här tuggummina överallt, det är... ja, jag vet inte. Det hjälper lite mig mot min ångest att tugga på det här tuggummit. Så jag ligger och tuggar på det här tuggummit. Och Jesper ligger i soffan och sover några timmar. Klockan 01.20 så skriver de: Verkarna har glesats ut. Planerar att koppla verkförstärkande dropp. Patient känner starkt tryck neråt. Men så skriver de också: vi avvaktar med dropp för patienten önskar att vila en stund till. För att jag kände, som jag sa, så var jag livrädd. Och jag sa bara till den här kvinnan som hade hand om mig att, vet du, jag vill inte föda barn just nu. Så att vi pausade. Så att jag fick vila lite till. Vi satt in. Så att det här var då 01.20. Klockan 3.20, alltså 2 timmar senare, då kopplar de på det här droppet så att mina verkar skulle komma igång lite igen. Och nu börjar vi närma oss när det är dags att krysta ut bebis. Och vi fick prova flera olika ställningar för att komma fram till vad som skulle funka bäst för mig. Och jag sa ingenting. Jag hade ingen åsikt överhuvudtaget om vilken ställning. Utan jag gjorde bara som de här barnmorskorna sa till mig. Så att först så satt vi på pallen. Jag vet inte hur länge jag satt där, men de ville i alla fall att jag skulle flytta mig. Och då var det till sängen. Och då fick jag prova både att ligga på sidan. På ena sidan, jag fick ligga på andra sidan, jag fick ligga på rygg, jag fick stå i typ doggy. Så att underarmarna var ner mot sängen och sen rumpan upp. Och sen även liggande i gynnestolen. Ni förstår, jag fick prova många olika ställningar för att se liksom vart barnet skulle komma ut bäst. Jag fick också krysta i alla de här olika ställningarna samtidigt som de, ja men, hade lite koll på hur det såg ut där nere och hur bebis mådde och sådär. Krystningsfasen var absolut inte i närheten av så smärtsam som det andra. Alltså att krysta, det var liksom en dans på rosor för mig. Nej, ta mig rätt, det gjorde ont det med. Men inte i närheten av så ont som det andra. Under krystningsfasen
då kände jag att då kunde jag ta tillvara på det här profylaxkursen och det som jag har lärt mig och förberett mig inför. För att när jag väl skulle kryssa, då kände jag att jag kunde andas. Det var ingen gråt eller skrik eller någonting som det var innan, utan här kände jag liksom, här kan jag vara lugn. Och när jag kryssade, då hade jag också på musik i bakgrunden. Då hade jag på någonting som heter Indian Flute. Jag kan länka YouTube-klippet med exakt den musiken som vi lyssnade på under kryssningsfasen här nere. Lite speciellt, beror på vad man gillar, men jag tyckte det var asoft att föda till den här musiken. Och jag låg ner i sängen och Jesper hade sin panna tryckt mot min, alltså verkligen tryckt mot, så att vi låg panna mot panna. Och hela tiden så viskade han till mig, eller inte viskade, men han pratade liksom till mig i den ljudnivån som krävs när man ligger så pass nära varandra, och verkligen peppade mig hela tiden, och det gav mig så mycket kraft och styrka att han, ja men just att han var så nära, liksom tryckte sin panna mot min och ja, men peppade mig på det sättet som jag vill bli peppad, helt enkelt. Så det var faktiskt väldigt ändå fint, alltså kryssningsdelen. Så att kryssningsdelen är absolut inte traumatisk för mig, utan den är tvärtom. Där kände jag att jag fick lite revansch från del 1 av förlossningen som var så traumatisk, att här fick jag kraft och styrka. Och det är stor skillnad på att bara liksom försöka hantera smärta, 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 och att få krysta och också hjälpa till. För då när den här smärtan kom, nu kommer bebis, då fick man liksom trycka på och hjälpa till, och jag fick känna mig stark, och det gjorde det också lättare att hantera smärta. 4:45 började jag krysta, och då är jag som sagt i alla de här olika ställningarna, och den ställningen som jag till slut föder i är typ gynställning. Jag har inte benen i gyn så att jag ligger ner på rygg i sängen. Två olika barnmorskor står på varsin sida, där jag håller mina ben och trycker mina knän mot min bröstkorg, medan det står en barnmorska då i mitten, och hon håller också värme mot min fiffi där omkring, så att hon håller, jag vet inte var det hon håller. Hon har dels en liksom plasthandske som hon har med varmt vatten som hon trycker mot min fiffi, och varma handdukar och sånt där, så att det ska liksom smärtlindra lite. Och Jesper står uppe vid mitt huvud och han hjälper mig att hålla upp mitt huvud. Bakhuvud har han en hand, och så trycker han mitt huvud liksom mot min bröstkorg, så att jag ligger liksom som en köttbulle så här. Och när en krystvärk kommer, då liksom krummar jag ihop som en sit-up typ och verkligen trycker allt vad jag har. Och klockan 5:22 så gör jag min sista krystvärk och lilla M kommer ut och upp på mitt bröst. Men här så skriker hon inte, utan hon gnyr till lite så att jag hör att hon lever, men hon skriker inte. Så att de klipper snabbt navelsträngen och så tar de med sig Jesper och lilla M och springer ut ur rummet, och jag ligger kvar där själv. Inte själv, det står ju liksom en barnmorska kvar, men ni fattar, min man och min bebis inte hos mig. Och det kändes jättejobbigt faktiskt att de sprang iväg, och en barnmorska som var kvar med mig in i rummet, hon tog min telefon och sprang efter och tog bild på lilla M medan de, för de behövde hjälpa henne att få igång andningen lite grann. Och det kändes så hemskt, men gud, jag började gråta. Det var liksom, men gud, jag var inte beredd på det här, men det var jobbigt att liksom det första jag fick se av min bebis var en bild i telefon. Men det var inte alls länge de var borta i alla fall, så att de kom tillbaka väldigt snabbt och då mådde hon bra. Och hon fick ligga på mitt bröst och då var det frid och fröjd. Men gud, jag blev så känslig. Det som hände då var att det var en jobbig förlossning för mig, såklart. Det har ni förstått. Men det vart också, när vi tänker på att det var så jobbigt för mig, så vart det också jobbigt för lilla M. Så att hon var liksom helt slut när hon väl kom ut. Hon hade legat med handen så här när hon kom ut. Så att när hon väl kom ut så var, alltså armarna var typ lelösa och ja, hon orkade liksom inte skrika, så att i det här rummet då där Jesper fick följa med in, så liksom hjälpte de, tryckte in luft i hennes lungor så att hon skulle andas och därmed börja skrika, och sen liksom se till att hennes, alltså att hon typ, jag menar så att hennes armar liksom inte bara var så här, utan att hon hade lite styrka i sin kropp typ. Och sen kom de in till mig igen och hon fick komma upp på mitt bröst och jag fick äntligen se henne på riktigt. Och även om det inte alls var många minuter som de var borta, när man ligger där och liksom blir så orolig, då känns de där få minuterna känns väldigt, väldigt långa. Hon fick komma upp på mitt bröst och ligga där en liten stund. Och sen tog en barnmorska henne igen och matade henne med en kopp. För att hon fick liksom inte gå direkt på mitt bröst, utan hon var tvungen att få i sig liksom energi lite snabbt. Bara för att de ville ha koll på att hennes blodsocker var i rätt nivå. Att inte hon segade ihop helt totalt liksom. När hon hade fått den här lilla koppen, då fick hon komma på mitt bröst. Och då sökte hon sig direkt till till bröstvårtan. Det var så häftigt. Hon började suga direkt. Och så fick jag den där stunden som jag har längtat efter. Att få ligga där med min bebis på bröstet. Och att hon
ja, men ha den stunden liksom, första amningen, och så ha Jesper där bredvid mig, och det var jättemysigt, och jag är så tacksam att allting gick bra till slut, även om det var en väldigt liksom, ja, men det var en jobbig förlossning, och jag tror inte att jag kan få fram här i videon hur tufft det var, men ja, det var tufft och det var känslosamt, men allting slutade väldigt bra. Men med tanke på att Melissa inte mådde tipptopp precis när hon kom ut, så fick inte vi flytta till BB-hotellet efter hon var född, utan vi fick bo kvar på sjukhus. Så att det kom in en sköterska med någon timmes mellanrum under hela det här första dygnet och tog blodsocker på henne och även kollade liksom syresättningen i blodet. Och allting var bra med henne precis hela tiden, och hon ammade på bra, och ja, allting var bara bra, så att vi fick faktiskt åka hem sen dagen efter. Sen vi kom hem, vilket är nu en månad sen då, hon är född den 28 i andra och idag är det den 29 i tredje. Och under den här första månaden som vi varit hemma så har allting gått så bra. Amningen flyter på toppen, hon går upp i vikt som hon ska och hon mår bara allmänt bra, och jag älskar mitt nya liv som mamma, och alltså jag är så lycklig nu att alltså jag har aldrig varit så här lycklig i mitt liv. Jag mår så, nu är jag på rätt plats i mitt liv och jag mår så bra. Det är här jag ska vara helt enkelt. Och jag ska gå ut och hämta. Där Melissa, för hon ligger nu ute hos sin pappa i soffan medan jag har filmat det här. Jag måste såklart presentera henne för er. Nu har vi ju gått här i 9 månader och bara väntat att få se vem hon är. Och nu vet vi vem hon är. Och jag är så stolt att få visa upp henne för er. Vänta en sekund. Här har vi henne. Min lilla M. Hon ligger och sover här också, så fint. Ska visa henne för er. Nej. Ser ni vad mycket hår hon har? Hon har så mycket hår. Oj! Håller mamma på och rör till dig nu när du ligger och vilar, min skatt. Vet ni vad jag gör? Jag lägger in en bild här. Så här ser hon ut. Det här ser hon ut. Jag vill inte hålla på och liksom vrida upp henne för mycket och väcka henne nu när hon ligger och sover. Det känns inte helt schysst att göra det för en video. Så att här är bilder. När hon föddes för en månad sedan var hon 50 cm och vägde 3628 gram. Nu en månad senare, vi ska till BVC imorgon så då får vi se vad hon väger. Men förra veckan när hon var 3 veckor så var hon 53 cm och vägde 4304 gram. Hon går upp som hon ska och jag räknar med att hon imorgon då när vi går på en månadskontrollen imorgon, att hon kommer ha gått upp 1 kilo från födelsevikten. Det är vad jag gissar på, men vi får se. Hon har storlek 50 i kläder sedan hon föddes, så hon har fortfarande storlek 50 på sig, men hon har ju växt en hel del och hon är stor nu om man jämför med när hon kom ut, men fortfarande så liten. Och hon luktar så gott. Ja, du luktar så gott. Ja, nu hörni, nu mår jag bra. Nu lever jag det bästa livet med min lilla familj. Och det här är min förlossningsberättelse. Jag är väldigt blandad, väldigt lättsam och glad från en början. Till en väldigt traumatisk mitt där när jag hade de här stormverkarna. Till att faktiskt sluta otroligt bra när jag kände att jag fick min revansch under kryssningsfasen. Och ut kom ju den absolut bästa belöningen. Och jag säger bara det. Jag skulle föda barn om igen. Trots den där smärtan, bara för att det man får, det är så värt all smärta i världen. Ja, jag är så kär i dig. Jag är så kär. Ja, och med det här så avslutar jag den här videon. Ni får jättegärna lämna en tumme upp. Och så ses vi snart igen i en ny video. Så till next time, ha det bäst. Hejdå!